Annika heter jag, för er som inte känner er, för er som är här första gången så är ni väldigt välkomna. Vi har faktiskt hållit på här sedan 2007, inte just här men generellt sådär. Och idag är det första gången Micke kommer att prata. Du har varit pratat väldigt mycket på våra community-diskussioner och det gillar vi. Och Micke kom till mig och sa, jag vill prata om det här. Så ni kan också komma till mig och säga, jag vill prata om det här. Det går alldeles utmärkt. Och idag ska vi prata om ryktesspridning, memes, källkritik. Och framförallt i samband med varumärken, eller hur? Mycket i samband med varumärken. En sån story som jag har tagit med flera gånger så är det Metros börsfall. Jag tror att det var 2009. När en journalist på IDG satt och läste SLs styrelseprotokoll. Och där stod det att nu skulle de omförhandla avtalet med Metro. Det här gör de typ varannat var tredje år. Så det var ingenting särskilt upphetsande med det. Och den här journalisten, han berättade för mig att han skulle på väg till dagis och hämta barn. Så han var lite stressad och det var inte hans grej riktigt att skriva om. Men han tänkte, ja men det kanske är intressant för någon. Så han twittrade ut det här. SL ska omförhandla avtalet med Metro. Det gick alla ekonomisajterna på. Ingen kollade källan vad det egentligen var som hände. Utan det blev till att SL säger upp avtalet med Metro. 2 timmar senare så stängde börsen. Då hade Metro förlorat 15 miljoner i börsvärde. Ett antal småsparare hade då läst de här krigsrubrikerna och paniksålt. Och en börsmäklare på Öhmans hade gjort sig en riktigt grov påse pengar. För han köpte de här aktierna. Så fort kan det gå. Och varken Metro eller SL fanns på Twitter. Och gick in och kollade vad är det som händer. Vad är det som skrivs. Vad är det som sägs av oss. Och naturligtvis, Metro blev ju inte kanske sådär påverkad för att det var mer ett ägarförhållande. Men det är inte särskilt bra för ens varumärke att det blir sådana här störtfall på kurserna. Hur som helst. Så av det kan man lära sig att A, journalister inte alltid källgranskar som de borde. Och B, man bör hålla koll på vad som skrivs om på internet och synnerhet i sociala medier. Och kanske stoppa det här. Men nu ska inte jag prata, utan nu ska Micke prata. Och... Jo, awesome. Så det här blir jättebra. Hej, jag heter Sotak och jag känner många här, men kanske inte alla. Jag har ett förflutet på Hyper Island, det vill säga jag är student från Hyper Island här. Och sen så har jag varit på Björn Borg och nu på Mag Plus. Och nu så driver jag eget och jobbar med Bergs och Condicom som är en byrå som jobbar med övervakning. Men... Och, man kan säga att jag är en blandning av så här digital strateg, aktivist och jag tycker att det här skiftet digitalt är väldigt, väldigt intressant och det finns ganska många saker som jag funderar på. Just när det gäller det här så är det någonting som jag har funderat på väldigt länge och jag har inte haft någon färdig frågeställning, men under förra social media lunchen så var det så här, Annika, vi måste ha en lunch om det här för jag vill diskutera det här. Och så hörde Annika av sig och så var det så här, men riktigt, vi ska prata om det. Men jag upptäckte att jag fortfarande ingen helt klar frågeställning. Och det känns lite jobbigt att stå här och prata. För normalt när jag föreläser så har jag alla svar. Och idag så har jag exakt noll svar. Så att jag hoppas att ni är pigga på att diskutera. Och bara komma med input. Jag tänkte att jag skulle komma med så långt som jag har formulerat tankarna. Och någonting som jag tycker är intressant är att spridningen idag av överhuvudtaget, vi lever i en tid när saker och ting kan få spin så otroligt fort. Att det faktiskt är svårt att hänga med. Och framförallt så tror jag att traditionella medier, de bolag som är traditionella har väldigt svårt att följa med. Dels för att man inte övervakar och dels för att man går hem klockan 5 och stänger sin sida som SL till exempel gör på Facebook och bara stänger sidan så man inte kan kommentera. Man har någon slags tanke om att människor lever i en 9-5 värld och därför så lever de inte i digitala. Och så lyssnar jag mycket på podcast och det finns en podcast som jag verkar att rekommendera som heter On The Media från NPR. Och där så hörde jag just om en intressant tanke om hur nyhetsförmedlingen har förändrats. Hur det har gått för att vara den här lägerelden där vi kanske tittar tillsammans på nyheterna eller där man läser morgontidningen tillsammans. Och där man läser samma morgontidning till att man faktiskt får nyheterna serverade. Man har ett väldigt individuellt nyhetsflöde idag som man skapar själv.
beroende på vilka man har i sin krets på Facebook, vilka man har på Twitter, vilka man följer på Instagram eller vad det nu handlar om. Men man får en väldigt individualiserad nyhetsupplevelse. Så det är att nyheter är inte, det är inte längre så att nyheterna nödvändigtvis kommer från en tidning eller från en tv-kanal eller från en erkänd kanal. Och det är inte heller så, och sen så börjar de här gränserna mellan när man rapporterar med ett varumärke suddas ut. Kombinerar det med att jag är väldigt intresserad av MEM, ni vet, som Harlem Shake, som är det senaste heta. Och jag har försökt gräva lite hur om företag, hur företag och om de kan utnyttja det och hur de så kan utnyttja det. Så jag hänger ganska mycket på Reddit och försöker bilda mig en uppfattning om det. Och det var väl någonstans där tillsammans med Facebook som de här tankarna började väckas. Och jag tänkte att det finns ett problem med det här, det är helt klart. Sen är jag inte helt exakt klar på problemformuleringen. Men igår så presenterade Edelman sin rapport för Sverige. De gör ju en tillitsbarometer där de kollar hur tänker folk, vad litar folk på, vad litar folk inte på. Igår släpptes den för Sverige, de har gjort en global undersökning, den globala finns och den svenska finns numera, om ni är intresserade av att läsa en väldigt intressant läsning. Men någonting som man kom fram till, det är att vi idag litar väldigt lite på företagsledare, vi litar väldigt lite på politiker, vi litar på folk som oss själva. Vilket faktiskt innebär att när vi sprider saker så har det ett större förtroende än många, än till exempel när företagets vd gör det, i alla fall om man ser det på det stora hela. Sen handlar det ju såklart mycket om kanal och vem som sprider budskapet, men vi litar alltså på folk som sprider saker. Och lägg där till då att det sprids väldigt fort och att det är väldigt lätt att bara så här klicka på share eller retweet eller så. Och då har jag funderat, jag har under ganska lång tid samlat på saker när jag har sett att någon har börjat sprida någonting eller någonting har börjat spridas i mitt flöde. Och jag försöker så här, jag försöker rensa mitt flöde. Jag tror att folk som säger det är bara skräp på Facebook eller på Twitter. Jag bara, men ni följer fel personer. Ni har inte rensat ut ditt flöde. Jag brukar rensa mitt flöde ganska bra. Så att jag tycker att jag har ganska så här, men människor som är, de är inte dumma, de är inte onda. Men ändå så i mitt flöde så ramlar det hela tiden igenom saker. Det jag ser bara, wow, det här kan inte stämma, kan det? Så jag samlar på mig en massa sådana exempel och vi försöker kategorisera dem. Och den första grejen är klassiska i den här i kategorin Bigger Penis, Free iPad and Better Sex Life. Det här är väldigt intressant. Det är framförallt kanske på Facebook så att ditt färgsprånget har flyttat och där folk faktiskt går på det. Jag tror att det sitter folk här inne som gillar Apple Sverige på Facebook. Apple Sverige är inte Apples officiella sida någonstans. Det är en sida som är skapad med samma anledning som alla de andra sidorna som just så här, gillar det här, delar det här, ganska banala grejer. Och de sidorna är uppsatta till en början för att kunna säljas. Men sen så satte Facebook stopp för att de skulle kunna säljas. Man kan inte längre byta namn på en sida som har fler än 200 likers. Så att då har de istället tagit till spamtaktiker så att de samlar upp precis så här 10 miljoner följare på en sida och sen så skickar de ut affiliate länkar och det räcker med att tre personer klickar på de här länkarna så har de redan så har de fått en förtjänst. Så att det är det som är där baseras det på och vi hjälper till. Alla som gillar Apple Sverige här inne hjälper ju till att ge en trovärdighet som man säger, ja men den där personen gillar ju den här sidan, det måste vara styr på riktigt. Och tittar man på den sidan så ser man att väldigt många postar supportfrågor till Apple, för min iPhone funkar inte, vad ska jag göra? Så det är den första kategorin. Och då kan jag också säga att kategoriseringen är inte nödvändigtvis sann eller rätt. Så att där kan ni också få synpunkter om du vill. Den andra kategorin, there's a photo of it, so it must be true. Och jag tror att det här har förflyttat sig, för tidigare var det så här, det står på internet, det måste vara sant. Numera är det står på ett foto på internet, det måste vara sant. Eller det finns ett foto på det. Och det måste vara sant. Och just den här kategorin tror jag drabbar företag. Och framförallt kanske företag som inte har en så bra varumärkesbild generellt. Drabbas extra hårt av det. Men vi kan börja med de mer humoristiska bilderna. Den här har gått runt ganska mycket. Den här är ju faktiskt väldigt rolig. Man säger, men den är ganska oskyldig att dela. Men faktum är att Betty White själv har gått ut och sagt att hon gillar inte att den där sprids. För det där, hon skulle aldrig, hon var såhär, det där är inte, jag tycker att det där är roligt men jag skulle aldrig uttrycka mig så. Och jag tycker att det är jobbigt att någonting sånt, att folk tror att jag har sagt det. För hon säger att jag uttrycker mig aldrig så plumpt.
Den här spreds för några dagar sedan. Det är ett svenskt brev där det står Gustav Hermedes klagomål har kommit 19 oktober. Och sen så står det då det från ledningen ungefär om att du måste lägga av med att dansa och för det medarbetare ringa skämtsamtal till honom och så vidare. Folk tyckte det var väldigt roligt. Det här är ett foto på ett brev. Så då är man så här, men det måste vara sant. Det är ett foto på ett brev, på ett utskrivet brev, så det måste vara sant. Och den här delades. Och det räcker med att bara googla termen. För de använder sig av term som FT80-formulär. F26B-formulär. Jag bara, vi har inga F26B-formulär i Sverige. Och det är bara att googla det så ser man att det inte finns. Det här är en klassiker. From the desk of Sean Connery. Brevet till Steve Jobs där han säger, där han i princip säger att jag håller mig för god för att göra reklam för era produkter. På ett ganska roligt sätt. Och återigen, här finns det inte mer signatur och det är från, det står inte från det som är Chocorn, så det måste ju också vara sant. Och det som är intressant är att, om man tittar på kommentarerna så är det många som säger men det här är fake. Och ändå så har den här, bara den här senaste som har fått upp 400 shares, så att folk delar den vidare. Och då kan man undra, är det så att folk tycker att det här är roligt och det spelar ingen roll om det är sant? Och att det här, liksom, så här historien behöver inte vara sant. Men om det inte här är inte en sann historia, då är det bara någon som har diktat upp det. Är det då roligt? Jag vet inte, men jag tycker att det blir inte helt oproblematiskt. För det påverkar ju både Sean Connery och i det här fallet Steve Jobs då. Du menar att Hitler inte har twittrat? Sen kom man in på nyhetsspridning. Och det här är ju, jag var ju faktiskt i New York förra året när under stormen och satt där och såg den här bilden börja spridas. Och det här... Här blev jag väldigt beklämd för att jag var såhär, det här sprider ännu mer oro bland folk. Och jag märkte hur mycket mer oroliga folk blev. Jag satt i New York, jag kunde se fredsgudarna, så jag var såhär, okej, inte riktigt. Och folk spred det där, och den här bilden fick en sån, en gigantisk spridning. Och folk delade med sig den, kolla hur det ser ut i New York. Jag såhär, det här ställer faktiskt till med direkt skada därför att folk blir mer orolig än vad de behöver vara, för just i det läget så hade stormen knappt satt igång. Men man visste att det skulle bli en jobbig storm. Och det blev det också, men att just det här att bygga upp folks oro, det är lite ett vältrande i så här, folks kommande olycka som inte känns helt kosher. Och sen har vi då det varumärke som ofta drabbas, McDonald's. Den här bilden hade jag hade den här bilden för länge sedan, för jag gick också på det här. Vi har en bild på den här massan och sen så tror folk att det är mjukglass, för det ser ut som en jordgubbsmjukglass. Men det är det inte, det här är maskinellt separerad kyckling som sen mals ner till en gegga och som man sen ser att det görs kyckling, chicken McNuggets av. Och det gör det säkert, det finns säkert billig kyckling, alltså billiga McNuggets som man kan köpa någonstans, eller billiga nuggets som man kan köpa någonstans i en frysdisk. De kanske innehåller häst också, vad vet jag. Men på McDonald's så gör man inte det. Alltså det säger sig själv, det är helt absurt att ett företag som är så stort skulle göra det. Och det räcker med att kolla McDonald's egen, McDonald's Canada har en väldigt bra kanal. De försöker jobba med sådana här frågor där de också svarar på det här och hur det funkar. Och jag kan kritisera McDonald's för mycket, men jag kan tycka att det ska finnas någon balans och någon rättvisa. Och det här... tyckte personer som delade det här tyckte inte att det var något problem att man hade delat det och att det står att det är McDonald's fast det inte var det. Man fick reda på det och säga ja, men McDonald's är säkert skyldiga till något annat. Vilket också är en intressant inställning. De är säkert skyldiga till något annat och därför så förtjänar det här ändå delas, även fast det inte är sant. Och det förekommer flera gånger det här. Minimorötter behandlade med klor. Att de skulle då vara skadliga för hälsan, och det är också för att de får en hinna av mögel om de ligger ute. Och då påstår de att det är klor som tränger ut som har behandlats med. Även där McDonald's såklart med minimorötter. Inte heller det är sant. Och det här är väl en av de värre sakerna som har drabbat McDonald's, där någon verkligen har varit ute efter att skada dem. There's a police note that as an insurance measure due in part to recent string of robberies, African American customers are now required to pay an additional fee of 150 per transaction. Thank you for your cooperation. Och sen så står det McDonald's under. Upptejpat på en dörr till någonstans. Och det här gick ju folk igång på. Den här gick runt en massa. För att det var så här, det är från en dörr. Och det är McDonald's logga, det måste vara sant. Så någonstans så slås... så när vi förmedlar, för det här handlar ju om nyhetsförmedling, så någonstans så slås våra spärrar
ut i den här iven. Och det gränsar då till till nästa. Det är lite grann så här, jag önskar att det här vore sant. Så den börjar ju såklart med den här Mr. Nolan som gjorde den här. Och som sen försökte vara så här, jag hade ingen aning om att det här skulle vara så. Men det hade han ju uppenbarligen. Han gick ju till och med in och kommenterade att alla som inte tror på det här, ni kommer inte få några pengar. Så sluta försöka. Så han gick ju in och drev diskussionen själv. Sen har han ju försökt spela ner det och vara så här, oj, det var inte väntat. Jag skulle bara dela med några kompisar. Vad sa du? Förlåt, det fanns en stor jackpot på Lotto, runt 500 miljoner dollar va? Som han påstod att han hade vunnit. Och han har en biljett där med rätt siffror. Så, och han sa då att om ni delar den här bilden så kommer jag ge 1 miljon till random person som har delat den här bilden. Och den här, det tog skruv. Och han är rätt ångerfull efteråt, men hävdar att det var inte alls hans mening att det skulle bli så här. Vilket kan vara sant lite, och det har gett upphov till en massa. Vi har en dansk, det här är från Hans Klins blogg, som gjorde exakt samma sak och fick en massa delningar. Det finns någon slags, det här attribuerar jag till någon slags narcissism, att så här, jag får många delningar av en bild, jag kommer ut och syns. Och jag tror att mekanismen som ligger bakom det här tror jag är väldigt mycket så här, det spelar ingen roll om det är sant, för det kostar mig inte så mycket att dela den här, och är det sant så har jag en liten chans att vinna. Så det är mycket det här, jag önskar att det här är sant och det är ingen investering för mig. Men jag tror att det man missar där är att man faktiskt idag är på väg in i en ekonomi där ens egen trovärdighet är någonting som man betalar med. Den har kommit i flera varianter, det här, ytterligare en gång där. Och trots att det här, herr Nolan avslöjades som en bluff, så fick den här återigen delningar. Och återigen av människor som inte är, det är inte så att de här människorna är dumma. Och sen har vi det här med trigger happy activists och journalists. Här har vi ett exempel från mitt flöde på en bild som delades. Och här skulle jag säga att jag fattar att man vill vara, att man vill försöka hjälpa till. Men jag tror att man behöver tänka sig länge. Just den här historien kände jag till, för att där återigen hade NPR en väldigt bra intervju med kvinnan som blev drabbade. Det är framförallt kvinnor i Mellanöstern som blir drabbade. Det är bilder som används i snabb nyhetsförmedling, bland annat kvinnan som blev våldtagen i Indien och dog. Det fanns kvinnor i Iran som har då blivit dödade under omständigheter som har gjort att det har fått uppmärksamhet. Folk hittar en person med ett liknande namn på Facebook, och sen så går den bilden ut i nyheterna, ut i nyhetsmedia, och då tack vare Facebook. För då upptäcks den dels på Facebook, och det är så här, okej, det här personen, den tas. Och det här får riktiga konsekvenser för de människorna som faktiskt lever, eller som inte är våldtagna, och vars bilder går runt och delas som om det här vore den personen. Så i det här fallet så var det sidan Real Singapore som hade lagt ut, jag tror att det här var bilden på kvinnan just som våldtagen. Men hon var, det här var alltså fel person. Så att man hjälpte till att sprida det här, vilket får i allra högsta grad ganska allvarliga konsekvenser. Den intervjun som jag hörde på NPR med den iranska kvinnan, hon var tvungen att flytta från landet. Hon var tvungen att flytta hemifrån, och hon flyttade till USA, och hon sa att det är olyckligt att bli uttvingad ur sitt land på det sättet, men det fanns ingenting att jag kunde göra. Därför att hon blev någon slags frontfigur för någonting som hon inte ens sa att det här vill jag inte riktigt vinna i. Och vi ser också det i fler saker. Försvunna personer på Facebook, det är att man delar med sig av bilder. Och i det här fallet så är Simon, den posten är från Mats Werneblad. Det påstås vara Mats Werneblad som är hans pappa. Och som då har gjort det här inlägget på Facebook. Varpå det delas, och Simon är då försvunnen. Men Simon var aldrig försvunnen. Det här var någon som hade kommit på och gjort det. Och jag förstår också mekaniken bakom här. Man vill hjälpa till. Det är klart man vill hjälpa till när en person är borta. Och det är väl fantastiskt i Facebook. För att då kommer det upp så här. Om man sprider meddelandet så är det många som kommer komma åt det. Problemet med den biten. Det är att återigen, det kan drabba människor. Jag skulle kunna lägga ut en bild på någon som har hemlig identitet. Som jag inte vet var de bor. Och det har hänt.
att de människorna, och sen så hjälper människor till av ren välvilja och sätter en förövare i kontakt med sitt offer igen. Därför att man av någon vilja sig hjälpa, och tror jag misstro, bristande tilltro till polisen som då inte anses vara förmögen att göra någonting. Men det här händer ju även i nyhetsförmedlingen, så att just det här med trigger happy journalists, som Annika pratade om Metro här, om ni minns, så hade IKEA, ett företag, deras aktiekurs gick upp väldigt mycket över en natt för att Google påstods vara i stånd att köpa dem för $400 miljoner. Det var ett pressmeddelande som gick ut via PR-web, som är en pressmeddelande sajt som kanske inte har så mycket förtroende längre. Men den plockades upp, och den plockades upp av techbloggarna också, och väldigt snabbt ut. Shit, Google har, och Google är ju kända för att göra uppköp. Men hade man bara undersökt det noggrannare, så hade man ju sett att Google hade aldrig betalat $400 miljoner för ett företag med så låg värdering och som inte har så mycket att erbjuda i grund och botten. Så det här var man ju tvungen att dra tillbaka, men under den tiden så var det något, så det här är väl någon slags här aktiescam, att det är någon som hade aktier att sälja och så var det lätt att klistra upp det. Och en sist... Vet man det eller tror man det? Det man tror det. Jag skulle säga att PR-web inte är så nogräknade generellt. De har varit inblandade i en liknande skandal tidigare, så jag tror att deras förtroende kör till botten. Men ofta så är såna här sajter också, de binder upp sina kunder. Jag vet att PR-web binder upp sina kunder på flerårskontrakt, så att när du har dem så har du dem under flera år. Vilket gör att jag tror att det är svårare att lämna dem, för du måste betala under tiden och sen så, ja. Vad ska vi kräva av så här pressrumstjänster? Faktagranska alla pressmeddelanden? Ja, det är en intressant fråga. Alltså jag har inga svar, men jag skulle vilja att vi kanske diskuterar den sen. Och sen så har vi då den tredje som är så här, ja men det är ju roligt och jag är rolig, så jag behöver inte faktakolla. Där man har det här, det skulle vara Mitt Romney som gör sin bästa Liberace-gest. Och det ser väldigt mycket ut som Mitt Romney. Det är The Onion som har gjort det här. Det här kommer alltså från The Onion-reportage. Så det är meningen, det här ska vara ironiskt. Men när det sprids på det här sättet så är det väldigt lätt att det bara blir, ja men det här är sant. Och nog för att Mitt Romney förtjänar kritik för en massa saker, men man behöver inte, man behöver inte desto fabricera saker. Det finns tillräckligt mycket ändå att kritisera honom för. Och det återkommer ju till exempel här då, Seth Rogen som kom ut med det här. Och det här var inte heller sant, för det var inte KKKs slogan. Men folk köpte det bara sådär. Och det förstår jag, för att det är så här, det här är så lätt, det är ett citat. Så att jag tror att den problemformulering som jag har på det hela, det är att vi behöver hitta ett sätt att gå från det här, som faktiskt är i många fall sant idag. Vi behöver gå från det till att... Vad sa du? Ja, men det är en del av skämtet. Det är en del av skämtet. Till det här. Alltså vi... Och jag tror att det behöver göras på ett större plan. Och jag tror att man också behöver hitta sätt. Hur jobbar man med det här som företag? Så jag tänker som McDonalds till exempel. Som har ett gediget problem med att det sprids rykten om dem. Och jag tror att de flesta stora företag kan förr eller senare råka ut för det. För det är så lätt att skapa ett bildmakro idag. Med någon fyndig text. Och sen börja sprida runt det. Och jag tror att vi alla har ett ansvar för det, men frågan är hur tar man det vidare från att så här, jag orkar inte till att faktiskt göra någonting av det. Så där är jag. Jag är inte helt klar på brevformuleringen. Jag är inte, absolut inte klar på svaren, men vi kan hjälpa till. Det visar väl också behovet att i krisstrategier ha förberedelse för såna här sånger. Hur många utöver McDonald's har det egentligen? Och liknande företag som är väldigt påpassade. I allra högsta grad att man faktiskt har så här, vad händer om någon, om ett rykte om oss börjar gå på internet, hur hanterar det, vilka kommer hjälpa oss och bromsa det, och kan man ens bromsa det, och hur, så vad kan man ha för taktiker? Absolut. Någon som vill hoppa in, ni var sugna där. Jag tänkte delegera till Kristina Alexandersson. Nej, men så här. Jag tänkte sitta anonym.
Nej, men jag blir rätt fascinerad, för är det någon, alltså det är mycket jag inte kommer ihåg från skolan, men källkritik, det jobbar vi jävlar i med. För när vi tittar tillbaka, alltså vi hade en lärobok där Lenin var den gode och Stalin var den onde. Det var en svensk skolbok. Det har de fortfarande tyvärr. Det är smäkt. Alltså lite källkritik. Och min farmor sa alltid att det stod i tidningen, så då måste det vara sant. Så det här är ju liksom bara en fortsättning. Så skolan, men där jobbar ni ju med det här, eller hur? Ja, jag jobbar med det. Jag jobbar på att försöka lära och lära att jobba med det. Jag heter Kristina Alexandersson, för er som inte känner mig då. Och jag har också skrivit guiden källkritik på internet. Men ändå är jag här. Jag fick liksom hela ordet. Det finns den här några ex man kan. Nu har vi reklamfilm. Nu är det reklamfilm. Vad vill du att jag ska svara på, Johan? Vill du att jag ska kommentera på presentationen? Bäst hur man kanske kan jobba med källkritik. Man kan jobba med källkritik. Jag tror att man ska jobba just med konkreta exempel och visa på effekterna. Men också prata om det som du är inne på, nämligen det otroliga ansvar som vi har. Att faktiskt värdera våra vänner. För det är det vi måste lära oss. Det är det handlar om. Det som du är inne på. Vi måste faktiskt börja fundera på vem är den här och varför delar de det här? Varför delas det här? Och vad är syftet? Vad vill man uppnå? Och det är någonting som vi måste med oss hela tiden. Och det blir ju skitjobbigt. Jag brukar säga det till lärare. Det blir skitjobbigt. Ni kommer ju bara bli såna där som tror på konspirationsteorier. För det är ju det man blir. Man blir ju totalskeptiker. Vad ska jag tro på? Vem kan jag tro på? Varför säger de här det här liksom? Och det orkar vi inte. Och då måste vi få ha lite roligt. Någon gång måste vi få dela ett mem. Eller hur? Även om vi inte själva gjort det. Kristina, där har inte jag med. Alla som skriver något har en tes. Allting jag skriver har en tes. Så att det blir jobbigt, ja, på en nivå. Men vi måste ju förstå att alla som skriver en tweet vill någonting med den. Ja, men det är klart att de vill. Men fortfarande är det så att jag måste någon gång få kunna släppa garden och känna att jag tycker det här är lite roligt. Det här i alla fall, nu delar inte jag så mycket mems då, men du har ju jättemånga fina exempel på mems. Det är ju en del av den kulturen som har uppstått på Facebook. Att man delar mems och tycker att det är trevligt och roligt att dela mems. Och de får gärna vara bättre än sanna, för då delar vi dem ännu hellre. Det här, bilden här framför dig på skärmen är ett mem. Grundidén är ett mem är egentligen bara en idé eller en tanke eller en stil som delas, som smittar och hoppar mellan individer i en kultur. Så allting ifrån mode till idéer vi har till såna här saker i mem. Men det handlar inte så mycket om vem som tweetar någonting. Vem som skapar, det handlar ju om vem som retweetar det. Det är så som det går igenom skölden, och det där blir omöjligt att se. Så min mamma släpper igenom saker som jag aldrig... Så jag ser igenom dem, men hon gör inte det. Och vad händer då? Alltså jag kan inte gå in och börja titta på hennes... Ja, hon släpper igenom för att hon tycker att det är kul. Men jag kan inte gå in och titta på hennes liksom, avsikter. Har hon dåliga avsikter med den här lilla mamma? Ska vi screena alla våra... Vänner, våra vänner är inte ens våra vänner. Jag känner så många på Facebook som jag inte känner. Det är bekant. Om ens det. Fritjof hade något inhopp här. Hej, Fritjof heter jag. Jag tror att på någon nivå så kommer vi aldrig någonsin kunna komma ifrån det. För det är en sak att vi sitter i det här rummet och diskuterar, vi jobbar alla med media på något sätt och diskuterar hur ska vi lösa det här. Men ta det här till exempel, när det var en kvinna och hennes barn som gömde sig från en man som var väldigt våldsam, och så lyckades den här mannen sprida ut en bild på sitt barn och sa att den här personen är försvunnen, och sen så hjälpte folk, du menar att jag ska prata ljusare, eller högre? Ja, okay, det ser du med. I alla fall, det slutade med att den här mannen hittade då de här människorna som gömde sig från honom, och sen gick polisen ut på Facebook och sa, snälla sprid inte de här bilderna så mycket, men folk gör ju inte det för att det är kul eller för att taska eller någonting, de vill ju hjälpa till, så folk, enda sättet att egentligen komma ifrån det här, det får folk att inte känna, så vi delar ut Prozac till alla, så kommer det här problemet finnas. Så jag tror att det här kommer vara kvar i någon form vad vi än gör, sen kan vi ju minska det på någon nivå, men vi kommer aldrig någonsin lyckas få bort det här helt och hållet.
Just apropå det här så sa ett av polisens Twitterkonton någonting ganska smart. Och det är ju att man kan ju, om man ser ett sånt här, om man tycker man har sett problem, så kan man ringa polisen apropå det tipset. Så att man inte skriver det där. Så man behöver inte känna att man inte vågar försöka hjälpa till. Men att man i sådana fall ger informationen bara till polisen. Och det är ju ett sätt att faktiskt... Men det är det jag menar, i det här rummet så kan vi säga att ja, det är så man ska göra. Men det kommer ändå vara 10 000 människor som känner på en gång och säger det här ska jag sprida och hjälpa till med. Och det kommer vi inte komma ifrån. Vi går i turordning här. Ja, nej, men det är ju en skillnad på, det är ju en viss skillnad på liksom, de flesta andra exemplen här är ju inte avsiktligt elaka liksom. Utan folk gör det för att det är en kul grej, som du sa här, att liksom, ja, men det kostar ingenting att prova och så se vad som händer. De flesta sitter helt ensamma bakom sina skärmar och så lägger man upp ett litet photoshopad bild och tycker att det är kul. Så det är ju en viss skillnad på det och den här andra, som faktiskt, den här mannen var ju uppenbarligen ute efter att liksom överträda sin, de besöksförbud eller vad han hade liksom. Så det är en helt annan grej. Och där kan man ändå få, vad det gäller det här allmänna, så kan vi ändå hoppas att en allmänt högre källkritiksnivå om liksom skolor och sånt kan lära unga till exempel att liksom vara lite mer skeptiska. Nu när vi ändå har dig här, du är ju gammal journalist och redaktionschef. När, alltså, journalistiken går ju så himla fort idag, det är som press på journalisterna. Vad tycker man ändå kan liksom kräva i det här publicera först-hetsen hela tiden idag? Ja, men det blir ju mycket fel, ja, ändå. Ja, det blir fel, men jag tycker mycket, de har ju blivit bättre. Jag menar, som den här grejen som kom igår om han, läraren i Gävle, där ringde de ju ändå och kollade liksom storyn först innan den spreds vidare. Liksom. Så där gör ju journalisterna sitt jobb, får man säga. Sen kan man ju liksom, i den, om man tar den, för det handlar ju väldigt mycket om det här med tjänster som du pratar om, alltså att alla vill känna någonting och vill uttrycka det och liksom bli upprörda. Och där kan man ju kanske mana till någon sorts besinning, alltså att liksom så här, världen är inte alltid så som någon väljer att framställa den som. Liksom så här, man kan lägga upp en bild och en bild kan vara väldigt stark och så här, det här är ju fruktansvärt, den här människan är en idiot. Och sådär, och sen så liksom, det överreagerar väldigt många människor väldigt snabbt. Och där är ju snabbheten i systemet liksom, tidigare har ju journalisterna sett ut som en mellanhand och stoppat allt sånt här liksom, och det är ju mångt och mycket bra att liksom, alla kan gå förbi den onödiga filtret, men det betyder ju helt plötsligt att liksom, någon sorts publicistiskt ansvar faller på varje enskild individ, precis som vi pratade om här med alla, vi har vår trovärdighet att liksom på spel. Så jag skrev en ledare för, när vi skrev Internet World om bloggar 2004, då pratade jag, tror jag använde tesen, nu har alla har makten att uttrycka sig liksom och göra sig hörda på internet. Vad ska du använda din makt till? Och det är ganska intressant idag då, 9 år senare, ser vi, vad använder folk den här makten att liksom kommunicera till? Jo, man använder den för att marknadsföra sig själv, för att snacka skit om andra, liksom för att liksom förhäva sig själv, för att göra rustiga grejer. Så det är ju väldigt, och det är ju liksom väldigt mänskliga egenskaper i mångt och mycket, men man bör ju fundera lite grann på vad är det man använder sin makt till att liksom faktiskt, för det, och det är ju det som folk inte fattar, att de har en makt liksom. Så kommer de på en kul grej, jag lägger upp den här photoshopade bilden med ett lotteri, så är ju någon sorts maktfaktor. Det är väldigt många så intervjuer med folk som man inte, där det har blivit så här stora grejer, det är så att jag tänkte inte att det kunde bli så, jag trodde inte så, att de har inte förstått att det här mediet ger dem en väldigt stor makt, och använder man det på rätt sätt så blir man en maktfaktor oavsett om man vill det eller inte. Men det såg man, jag vet inte hur många här som såg den här Uppdrag gransknings om näthatet, att det var ju väldigt tydligt om de hade fått tag på, som bara så här, men jag skulle aldrig säga det liksom direkt till en person och tänka att det kunde bli så här stort och att folk tar det på allvar liksom. Nej, men det är en annan aspekt för det här, alltså, jag vet, Fredrik Wass brukar ju prata om det här med att internet och verkligheten hänger ihop. De här exemplen du visar ju snarare som att man ser internet som någonting annat, där man kan leka, sanningen är inte så noga, man kan hitta på lite vad som helst liksom. Och det är ju som de här näthatarna också, så här att ja, det där var ju bara text som jag skrev på Facebook, det hade ju ingenting med verkligheten att göra. Så här. Och det är ju lite oroväckande eller intressant, alltså är det så att vissa människor ser Facebook som någonting väldigt naturligt, en del av ens vardag, eller vissa människor ser det som en ett plats att bara leka och göra någonting helt som är frikopplat från mig som individ liksom, så här. Och tolka människor de här arenorna på olika sätt, vad betyder det för oss fortsätt hur vi liksom umgås med varandra. Du har någonting. Ulrika Hall,
Det var apropå det här som vi började prata om just att det är väldigt skillnad tycker jag just det här när man pratar om känslor och man lägger upp saker för att det är kul jämfört med vilket ansvar en journalist som i sin profession bör ha kanske. Jag vet inte vad ni andra säger där, hur mycket krav man kan ställa den som har det som yrke eller har en sån position som du är inne på nu där man kan sprida väldigt mycket. Vad tycker ni? Jag ska försöka slubbla, inte snubbla på Emelies akon. Va? Om man ska, alltså, det är klart att journalisterna har mycket, mycket högre ansvar. De har en högre trovärdighet och de har en högre plattform att stå på. Men alla, när man pratar om liksom, pratar man de här oförargliga sakerna, roliga bilder, liksom, då är det en sak. Men om man sprider saker som faktiskt kan betyda någonting eller det här är en bild på våldtäktsoffret från Indien, jag menar, då kanske man bör fundera. Så det är ju en gradskillnad. Liksom, så om man skriver ett roligt citat som är fejk, som är helt harmlöst. Eller om man... Vänta, jag kommer. Så vi hör vad du säger. Du får ställa dig upp och prata tydligt med hög stämma. Nej, men jag tänker att det är stor skillnad om man är journalist, att man är tydlig med om man twittrar som privatperson i så fall, eller skriver, eller som journalist. Det finns ju några exempel på folk som kokar ihop det där till en enda stor soppa, och då kan det bli väldigt svårt när man inte vet om det är, vem det är, om det är yrkespersonen eller privatpersonen som uttalar sig. Alltså där, jag tycker det är en god intention att man ska skilja på sina Twitterkonton, men jag som känner till ditt namn som journalist kommer uppfatta dig som ditt namn. Det är ditt namn som följer med din trovärdighet, och där kommer jag inte skilja på dina Twitterkonton. Även om du har den intentionen så är det inte alls säkert. Och jag vet att det är fullt mitt ansvar. Men det kommer alltid vara ett dilemma för mottagaren eller den som tar del av tweetsen. Och du kommer också vilja utnyttja båda delarna, tror jag. Därför att du vill ju utnyttja din trovärdighet och din kompetens i förhållande till det sociala mediet. Det tror jag att du vill. Och där har man ju ytterst också ett ansvar för om man väljer att sprida. Åsikter om det? Det är jättesvårt att skilja man kan liksom inte läsa och säga att det här skrev jag privat, fast egentligen i jobbet så tycker jag någonting annat. Utan sen måste man tänka, sen är det klart att du kan ha ett privat konto där du inte behöver tänka sig, men du måste ju alltid tänka på det här, någonting som jag kan stå för gentemot min arbetsgivare eller vad det kan vara. Så det tror jag brukar väl stå i alla vettiga sociala mediepolicies. Liksom. Visst. Jag vet inte hur du tänker i det. Alltså, kan man skriva vad som helst privat om man inte... Nej, det tycker jag inte, men jag vet att jag själv har reagerat på journalister som uttrycker sig på ett sätt som i så fall, om de vill skriva det, ska vara väldigt tydliga med att de inte talar för den tidningen eller det mediet som de jobbar för det kan bli väldigt, väldigt konstigt. Är det typ politiskt för det? Nej, bara reta vad som är nyhetsvärd och vad som är dina närmsta vänner. Alltså, det kan bli väldigt svär privat och personligt att man inte riktigt vet. Kan även gå på privatpersoner och liksom kanske trycka till dem, och man förstår inte riktigt om det är liksom av något journalistiskt värde eller om det bara var någon som var på lite dåligt med den. För då tänker jag att någonstans är man väl inne på en ganska känsligt område. Jag var på och lyssnade på Unionen igår, på deras chefsjurist, och tydligen är det så också att man kan, om man uttrycker sig illa i sociala medier, bli av med sitt jobb. Alltså även om du på ditt Facebook-konto privat uttrycker dig på något sätt olämpligt. Så att det är ju verkligen tydligt då att det kan finnas en koppling mellan ditt privata agerande och hur du, alltså även om du säger att du är privat och sen så har du en annan funktion i jobbet, så att säga. För att det går inte att skilja riktigt de där två åt längre. Det är ju jättesvårt också, tycker jag, till exempel om man... Jag har jobbat offentligt större delen av mitt liv, och i den offentliga sektorn måste du vara extremt korrekt liksom i vardagen, och det måste du säkert vara ett privat företag också, men du jobbar med, liksom, med samhällsnytta och för... Du jobbar för politiker, men du jobbar också för medborgare i någon utsträckning, och ibland håller du inte alltid med dina politiker, och den frustrationen gör ju ibland att man liksom vill ha en mental boxboll för att liksom stå ut. Men, och då har jag liksom hittat någon slags utlopp där i sociala medier. Men det är ju egentligen helt livsfarligt, och då kan inte heller gå in och skriva då
att jag twittrar privat, utan du är ju ett varumärke. Även om du har jobbat länge i offentlig sektor så vet ju folk vem du är liksom. Alltså det ultimata måste ju vara att om man jobbar som journalist att man agerar professionellt i alla lägen, men om man märker med sig att man inte kan det, då borde ju det på något sätt framgå väldigt tydligt när man talar för sin arbetsgivare och inte. Men det ultimata är ju så självklart att man liksom... Om vi ska föra tillbaka till källkritik lite grann. Du pratar här om kvalitetsgranska pressreleaser. Ja, men jag undrar vem som har, vem man ska säga ansvaret. Om det är liksom mediet som det publiceras i på något sätt. Vad säger Micke? Vad säger journalisterna? Vem granskar? Jag råkade göra det. Nej men, fast i det här fallet så uppfattar det som att det var företaget själv som skickade ut den falska informationen. Jag tror att det är oklart vem det var, om det var företaget själv eller någon som lagt upp ett konto som var... Okej. Jag tror inte det var företaget själv som sådant. Det är ett... Men för jag tänker i och med att... Alltså dels så måste man väl ha någon slags filter för att säga, nej men det var nog inte... Vad var det, Burger King som blev McDonalds eller McDonalds som blev Burger King? Så här, de här kapade Twitterkontorna, men då... Det var nog inte de själv som gjorde det, eller liksom... Då får man ju inte riktigt lita på den informationen. Däremot så ska man kanske... Om man har en pressmeddelandetjänst behöver man kanske verifiera när någon signar upp. Det är väl ungefär där det ligger. Sen ifall företaget själv vill sprida falsk finansiell information så finns det ju lagar och regler om sånt. Som tur är, tror jag. Så i det här fallet så får nog... Men du kan ju som newsdesk till exempel lägga upp ett gratiskonto och kalla det för vad du vill. Jag tror inte de kollar så snabbt. Om du är tillräckligt snabb på att publicera så tror jag inte de har möjlighet att stoppa det faktiskt. Men jag tycker att det här kanske appliceras också på Facebook. För det är många som, när det händer saker på Facebook, någon sprider någonting som inte är helt okej. Så brukar många hugga direkt och säga, men vad gör Facebook åt det här? Varför? Och det är klart, om många rapporterar det så borde de ju definitivt agera på det. Samtidigt som man liksom... Fast det finns ingenting, det som är så roligt, för det var min nästa fråga. Vilket ansvar har man som plattform? Och det är ju det är lite lustigt att det är extremt mycket lättare att få bort en bild på en kvinna som ammar än det är att få bort vilken av de här bilderna som helst. Alltså till och med bilden som spreds inför Sandy, den blev rapporterad, men Facebook gör ingenting åt dem. Facebook säger sig själva inte ha något ansvar alls så länge inte kom till nakenhet, då kör de bort allting. Och då kan man fråga så här, vilket ansvar ska, tycker vi att de ska ha? För någonstans så är ju vi som användare också med och formar tjänsten. Och, ja. Men där kan jag tycka att det måste vara svårt för Facebook att avgöra vilka bilder som är sanna och inte. Liksom. Om de ska undersöka, är det här photoshoppat eller stämmer den här informationen? Det är liksom, det tror jag... Jag kan förstå att de har svårt... Men där finns det ju ett vad heter det... uttrycks, vad säger man? Så här, man får prata. Va? Fallelsen. Va? Fallelsen. Nej. Nej men att yttrandefrihet. Just det, precis. Nej men det har ju blivit sådär med YouTube att du kan ju idag anmäla vilken video som helst. Och då går den in i deras copyright filter och sen så tar det några dagar innan någon människa tittar på det och säger bu eller bä. Och det här används i amerikanska valkampanjer till exempel för att stänga ner motståndarens valvideo som är ju copygranskade från höger och vänster. Så att det kan ju bli ett problem med att vi inte kan uttrycka oss längre. Ja, bara för att någonting rapporteras 1000 gånger behöver inte vara felaktigt. Nej. Det kan också vara bara tyckande eller liksom motståndare. Fråga till Micke. Om man nu tänker sig Romney då, en motståndare, då man skulle ju kunna tänka sig att Romney-sidan går hela varvet runt och bara manglar ut såna här felaktiga Romney-grejer så att de verkliga försvinner i molnet. Absolut, jag tycker att det är en skitsmart taktik faktiskt. Och jag skulle bli förvånad om vi såg det i nästa val om republikanernas PR-maskineri blir smartare, för jag menar, tittar man också på just de här virala effekterna så har ju Obamas PR-team använt dem extremt mycket. De har verkligen matat oss med bilder som de vet att det här kommer delas. De har varit på ett forum, de har
Att Obama var med på Jimmy Kimmel och sjöng på Jimmy Kimmel. Det är ett typiskt sätt att flirta med ungdomsgenerationen. Han var med på Reddit och gjorde en AMA. Det är väldigt typiskt sätt. Så att hans team har redan levt i och använt sig av den här den delningsekonomin som vi lever i för att få en väldig spin på sina saker. Republikanerna ligger efter, men jag skulle tro att det är en skitsmart strategi att sprida ut saker för, och framförallt när vi lever i en tid när kampanjer snarare går ut på att smutskasta den andra snarare än att lyfta fram sig själv. Att man faktiskt smutskastar sig själv på ett orättvist sätt med liberala avsändare. Jag tror att vi kommer se det även i Sverige, för att jag tror att det jag kan se är att politiker är ju väldigt mycket bättre som individer att använda sociala medier än vad partierna är. De flesta partier är ju lite valpiga i sitt användande och förstår inte riktigt hur de ska göra det. Medan politiker som individer finns det ganska många som är väldigt duktiga på det, och det kommer ju ge ett, jag tror att det kommer ge ett mer större fokus just åt personerna. Och tyvärr så har vi även i Sverige en något slags här debatt där man snarare skjuter allting som kommer från motståndaren och inte lyssnar på budskapet, utan det är så här, kommer budskapet från den andra sidan, då jävlar, då är det fel. Där tror jag också att man kan få en sån, att spinna på den effekten. Jag ska springa ner här. Jag får många poäng på min Fitbit. Nej, men jag hade en idé angående Facebook, tycker jag. Att det är väldigt enkelspårigt. Det finns bara möjlighet att dela och lajka. Och vill man engagera sig så finns det ingen skepticism där. Så en knapp för skeptisk, eller jag är skeptisk. Dislike. Eller en knapp för paus skulle ju vara en bra utveckling, tycker jag. Att man då kan skicka tillbaka, så pausa, ta till bort eller någonting liknande. Mm. Är det någon som har en idé om vad vi gör om vi vårat varumärke drabbas av någon sån här smutskastning? Vad gör man? Alltså, jag tycker att McDonald's Kanada är ett fantastiskt exempel på att jobba med det här. Deras YouTube-kanal är exemplarisk. De involverar användare, de låter användare ställa de här obekväma frågorna, och sen så låter de användarna ta hand om det, och så de gör en film av varje undersökning. Så det är väldigt intressant just det här med maskinseparerad kyckling, att de går till ett labb och de tar med sig chicken McNuggets, och labbet undersöker dem, och det är då hon som har ställt frågan som följer med. Sen, allting är väldigt regisserat, men det är fortfarande ett väldigt bra sätt att hantera det. Sen är det McDonald's Kanada, vilket gör, jag tror att det skulle få ett större genomslag om McDonald's Sverige gjorde det på svenska, för att det är lite så här trösklar och kulturella skillnader så. Men det är ju till exempel ett sätt att faktiskt bjuda in till de här frågorna, alla de frågorna, och låta användarna ställa de frågor som man tycker är jobbiga. Men det kräver ju också att man har svar på dem. Gitta? Gitta Wilén heter jag, jobbar som digital storyteller. Och det är precis så som jag vill jobba. Att berätta. Naturligtvis blir det otroligt vinklat, för man har de exakta frågorna man vill prata om. Det är inte snack om saken, och det är någon som betalar min lön. Men det är just de här frågorna som man vill lyfta upp och prata om. Frågetecknen och intressanta nördiga saker, geekiga saker och allt där som kan följa med ens varumärke. Det är det som jag vill jobba med och berätta om. Och blir det något, händer det någonting? Något, just sådana här frågetecken som angående processen eller produkter någonting. Då kan man ju ta upp och verkligen kolla liksom, hur funkar det? Hur tänker vi runt det här? Just sådana här företag som är utsatta och lätta mål, är de lite för dåliga då, förutom McDonald's, på att ta hand om de här, alltså förbereda för de här frågorna? Jag tror att man är rädd av två anledningar. Dels för att man faktiskt i vissa fall förtjänar kritiken. För, alltså man kan ta exempel på företag som skulle ha väldigt svårt att bemöta. Men, Lindex-historierna? Ja, väldigt svårt att bemöta. Hur gör man där? H&M har ju också haft sådana skandaler. Där det har kopierats. Hur gör man där? Man kan inte gärna säga att hävda att det är misstag gång efter annan. Utan visst, du får göra ett misstag en gång, men när du gör om det 10 gånger, vad tänker folk då? Då kan du inte längre säga, oj, förlåt. Utan du måste göra någonting åt det. Så då blir det svårt. Och jag tänker också på fall där... Jag tror också att det handlar om fall där man inte kan prata om politik. Jag tänker att Telesonera är ett tydligt exempel där vdn avgår. De har inte gjort något fel, men vdn avgår. Alltså det är uppenbarligen så finns någonting där, och de har kritik, och de skulle ju aldrig kunna prata om det öppet.
Så att jag tror att det handlar om en kombination av att man inte alltid gör bra saker. Alltså man har processer, man lever i en värld som det transparenta samhället känns väldigt jobbigt, för man har inte kommit ikapp organisatoriskt än. Kombinerat med att man är rädd, att man är så här, man har hört att det är så jäkla mycket negativitet där ute, och då är det bättre med strutsmetoden istället för att faktiskt lyssna på vad som sägs där ute och vara så här: okej, fine, folk tycker att jag är en jävla skitstövel, fine, men varför tycker de det? Så låtsas man inte om det, man stänger ut i världen och bara så här, låtsas som om folk inte ser någonting alls. Om vi bortser från de här stora skandalerna där det verkar, alltså ta det här till resonera, det är svårt, det har kanske inte riktigt koppling till det här, men om man tar de här, som den här historien igår med läraren som gör ett dumt uttalande liksom så här. Det finns ju liksom, visst, företag blir bättre på att liksom gå ut och pudla och be om ursäkt och sådär, men det känns ju också ibland som att journalisterna eller mobben eller drevet vill ha mycket mer. Det räcker inte med att du ber om ursäkt och säger att du ska utreda det. Du vill ha svar på en gång. Du måste avgå på en gång. Du måste göra någonting på en gång. Och det kanske inte heller alltid är bra. Eller så här, det, alltså att vi ställer sådana krav på en gång. Samtidigt som det inte heller, vi inte heller vill att det bara ska bli snömos. Ja, vi ska se över det här och våra interna rutiner, bla bla bla. Så här. Har du några tankar om det, Nick? Jag följde den historien igår och jag kom in lite sent. Ni kan ju berätta vad den handlade om. Ja, en potentiell student som skickade ett mejl till en professor på Dalarnas högskola. Han skickade mejlet vidare till en kollega och så råkade skicka till studenten också, där han kallade studenten för Mohammed, för han var från Turkiet. Och skrev att han var från Mecka. Att han förmodligen var från Mecka. Eller hade precis kommit från Mecka. Och det är ju ett uttryck för uppenbarligen en jargong som man har där. Det blir ju ganska tydligt. Om jag har skickat sånt med till en kollega så har vi en jargong som uppenbarligen inte är så hälsosam. Så att jag tyckte ju att hela pudeln var väldigt konstig. För att det var ju ganska lätt att säga okej, vi behöver se över jargongen generellt och inte bara den här personen. För det är inte bara den här personen det är fel på. Men samtidigt så tycker jag att det är problematiskt att det bildas sådana mobbar direkt. Och jag blev lite beklämd, för att jag tycker att den här personen uttrycker sig extremt klumpigt. Det är en person som måste fundera igenom sina värderingar från grunden och fundera över sitt beteende. Men att bara utmåla honom som en djävul. Jag tror på riktigt inte att den här människan är ond. Jag tror inte det. Jag tror inte det finns så många människor som är onda på riktigt. Jag tror att de är små. De kan känna sig små, de kan känna sig rädda. Och så vidare. Men jag tror inte att det främjar någonting att det blir en sån mobb som kräver att han ska blöda. För det, någonstans är vi tillbaka på medeltiden och så här, ja, men bara vi får se honom blöda så är det helt okej. Han har ju fel. Där tycker jag vi sätter stopp för dagen, för nu har vi nästan pratat i en timme. Så många måste gå tillbaka och vi ska ha en trevlig helg. Men innan vi slutar, först ska vi ju ge Micke en jätterapp applåd. Och sen nästa gång så har vi en gästarrangör. Kom och berätta vad vi ska prata om nästa gång. Och det är typ alltså 22 mars, tror jag, något sånt där. För det är påsk och grejer där, så att jag tyckte att det var nog inte så många som ville komma på långfredagen, eller om det är tråkigt. Så jag hela långfredagen. Men jag tror att det här kommer bli grymt. Det, för er som följer de stora SEO-bloggarna så vet ni att det finns någon form av krig pågående om vad SEO egentligen är, vad man ska göra och vad det håller på att förändras till att bli. Så vi kommer bjuda hit några av de starkaste namnen inom SEO. Så kommer vi ställa dem här och så får de battla ut det här. SEO battle blir det. Jag har boxhandske. Ja. Jag tror det kommer bli riktigt, riktigt ljud. Så välkomna då. Så ha en trevlig helg och tack för idag för att ni kom.